tövlan molnen spelar på tärning, och Gud vet väl hur delar ut vinster en på miljonen. Tror du på jackpot i livets banditspel? Tror du på det? Annars sparar du nästa gång, broder, ut i detta nitspel är det din tur. Ja, inget nytt vill jag erkänna. Kuppen ägde rum för 48 timmar sedan, alltså klockan 13.12. Guldlasten bestod av ett 50-tal guldtackor, vikt cirka 10 kilo per styck. Värdet enligt dagsnoteringen på guld är ganska exakt 10 miljoner. Måste de skicka sådana massor på en gång? Jag trodde knappt det fanns så mycket guld i Sverige. Ja, inte jag heller, men medaljfirman Spov och kompani har haft en enorm framgång med den här läbbiga serien Kungliga bebisar. Folk är galna. Och fy fan. Ja. Märkligt. Vad då menar du? Hur de kunde komma undan med 500 kilo. Tja. Jag hade spärrar. Ute här. På redan mellan 5 och 15 minuter. Ändå lyckades de omlasta och slinka igenom nätet. Datorn gav ett ganska entydigt besked. Alltså vi körde metoden mot signalementet. Mm. Och den pekade ut ett gäng som brukade hålla till i Hammarbyhöjden. Det var Josef Brandt, en typ från Balkan, som borde ha varit utvisad för länge sedan. Conny Clark, 28, rånare, av någon anledning på fri fot. Rosmarie Larsson, 30, som troligen var med om kuppen mot gatukontoret för ett halvår sedan. Vi kunde aldrig binda henne vid brottet. Och så har vi Robert Binche, 39, småsaker mest. Han är förfalskad och rätt konstnärligt begåvad. Han förfalskade en Monet en gång. Och det var nära att det hade lyckats. Du Binche, du behöver inte ta upp spiltan också. Sluta upp och gnäll på mig. Vad fan har jag gjort dig för ont? Vad du har gjort? Ja, det var du som hittade på det där med falskskyltningen. Alltså, jag har ju förklarat det en gång för alla. Jag använde en kille på en dataterminal. För övrigt samma terminal som snuten använder. Jag har plockat ut en kombination åt oss garanterat slumpmässigt. Chans på 2 miljoner att man ska råka möta en bil med samma bokstäver och nuffror. Tänk om du hade samma flax när du spelar på travet, Bintje. Jag tycker vi låter Bintje göra jobbet, ja. Vadå för ett jävla jobb? Ta reda på vem som har nummer Ham 753. Utom vi förstås.
Hissing. Ni är sen idag. Ja, jag hade egentligen inte tänkt äta. Inte? Nej. Vi som har jägarbiff. Jaså, ja, för husmors skull då. Men jag har ingen matlust så här sista dagen. Sista dagen? Tänker jag i sin sluta? Ja, faktiskt. Men i dessa dagar, men som tiderna är, så slutar man väl inte ett arbete frivilligt? Eller är det inte frivilligt? Vi var väl överens, om jag så får säga, Nyman och jag. Men ser inte så bekymrad ut, husmor. Jag går till någonting mycket, mycket bättre. Så här risingar redan? Ja, slumpen har spelat mig i händer. Och jag kommer absolut inte att lida någon nöd. Ja, då så. I så fall så... så har jag någonting mycket, mycket bättre än jägarbiff. Det ska egentligen vara till direktör Nyman. Jag tror jag ger det till herr Hissing istället. Det är alldeles för mycket. Vi tar väl oss en starköl också. Den är så tunn, vet du, så man kan ju få in den i ett kavajfoder eller en korsett eller vad som helst. Korsett. Ja. Tror du att Rosmarie Larsson använder korsett? Du 20 efter din tid. Vad du sysslat med sedan 57? Jag citerar bara vad de sa på kriminaltekniska. Ska du fortsätta på det här sättet, då får vi ta en sväng om socialhjälpen. Socialhjälpen? Nej, nej. Inte jag i varje fall. Inte så länge jag har två äldre att skära med. Mm, varför gör du inte det då? 10 miljoner. Ett kap man bara gör en gång i livet. Om ens det. Därför har vi inte råd att ta några risker. Hellre svälter vi. Snacka för dig själv, du. Han har rätt. Klantarsel. Binte. Nå. Våra. Nå! No. Har vi honom med? Vilka vi? Vi såklart. Namn, adress och telefonnummer. Vad heter stjärnan då? Ja, vänta, tar jag. Jag har det här. John... John Hissing. Silvertärnsvägen 8. 12 trappor. Roslagsnäsby. Husmor har alltid varit så hygglig mot mig. Ni kommer att vara den som jag saknar mest. Inte då. Säg mig. Det är väl inte så att herr Hissing har gått och vunnit på lotteri? Nej. Husmor kanske läste i tidningen om den här stora guldkuppen i förrgår. Det var jag.
känner vi honom. Vet du vad jag vet? Tränger jag mig på kanske? Har du något då? Jajamensan. Asså? Är det från snuten? Nej, oh nej. Jag försäkrar. Snarare tvärtom. Jag har ett problem. Ja, vem fan har inte det? Jag har någonting som jag skulle vilja sälja. Något mycket värdefullt. Hur mycket är det då? 500 kilo. Jag har drivit inte med oss. Nej, nej, Hedersson. Det är inte klokt. Det är ju värt 10 miljoner. Det kan ta några dagar att skaffa fram de stålarna. Ja, det gör ingenting. Guld rostar inte. Guld? Stängt för idag. Så bra då. Vad vill du då? Ja, jag skulle bara vilja höra mig för. Jo, jag sa det att jag skulle vilja höra mig för lite grann bara. Det finns ju mycket intressant att tala om när man handlar med metaller till exempel. Säljer du bläckplott? Nej, bättre upp. Jajamensan. Kan det komma sig då? Ja, jag har en liten gruva. Har du några rekommendationer? Nej, tyvärr. Jag har nyligen börjat. Men jag kan säga det att det är ett mycket lönande brott. Ja, det vill säga det finns gott om metallen i fråga. Är det i form av smycken? Tackor, 10 kilos. Och jag har tagit reda på det att marknadspriset för närvarande är cirka 20 000 per kilo. Kanske kan jag ge dig 50 000 för hela klumpen. Men det är ju alldeles för lite. Det lär du inte få någon annanstans. Om du får det sålt överhuvudtaget. Man är inte pigg på guld längre. Du, rena rama ockerpriset. Ja, skulle jag vilja kalla det. Sälj inte då. Ja. Vi säger väl det då. Hur många tackor får du lov att vara? Thank you.
liknar ett spel på roulette. Satsar du fegt och är rädd att förlora, vinner du aldrig, når aldrig 21. Fortuna vill älska, då är utfärd och ora. Sikta på jackpot och satsa för livet. Natten är kolsvart, men sen kommer ljus. Fortuna har vaknat och sagt, sänka rus. Kan tänka sig att fixa sig. Han ska snacka med truffelsvinen. Själv? Nej, nej. Det är säkert 8 mellanhänder. Så det kommer att kosta en del. Men det är inte möjligt att spåra de här kanonerna. Så. Ja, men lite avlösning kan ni väl ordna? Jaha, hörru, så du menar då att ni ska bara sitta där på krogen hela kvällen och vänta på att jag... Hörru, Conny, tror du jag är dum i huvudet på något sätt, va? Ja, det skiter väl jag i. Jo, det gör jag. Ja, vill du bevaka den där snubben och se om han kommer, då kan du göra det själv. För nu går jag och tar tåget till Östra station. Ljuset lilla fjäril, våga vinna. Vänd inte igen på tröskeln, kom längre in. Om du har vingar, starta och flyg. Sitt inte där i mörkret och smyg. Om du bränner dig på lågan, stackars min. Frågan är om jag inte har bint till längre. Vi är så illa tvungna att släpa på honom. Eller ge ett blåbär. Jag är en man. Om ni vet vad gränsen går för mig. Jag tål inte blod. Du trodde. Vi ska ha en till här laget runt. Ja, vad ska det vara? Tja. Bloody Mary. Thank you.
Kvarteret vimlar av snuta. Va? Låtsas inte om mig, va? Jo, bara gå rakt framåt. Ta till vänster och jag till höger. Men vem är du då? Gör nu som jag säger. Hur ska jag kunna tacka dig? Vi ses. Nej, jag tar inte emot några fler tipsare nu. Ja, ni får samla ihop dem och katalogisera dem. Och köra ut dem till Lövstas soptipp utan att på något sätt blanda in mig i det hela. För jag får ett ord till om den där jävla guldkuppen så får jag ett nervöst sammanbrott. Ring din telefon. Han vill tacka dig. Ja, gode gud. Alls kommer då. Hej. Var är du någonstans då? De har skaffat grejer som det smäller om. Va? Ja, visst. De fanns garanterat inte här om dagen. Vad tog grejer? Ett ögonblick, vi ska se. Ja, vi har... tre pistoler. Två stycken Smith & Wesson. En Colt. Och... undrar om inte det är en handgranat. Va? Handgranat? Ja, sån där äggtyp. Men du är ju inte klok. Ja, men det är väl inte jag som har skaffat de här grejerna? Frågan är, vad ska vi beslagta dem? Egentligen, men... det skulle ju kunna ha något med spolskuld att göra. Om jag skulle ta och lägga ett litet visitkort i arsenalen? Ja, det är ingen order. Sita. Det är inte lätt. Jag trodde det skulle vara en lätt match nu när vi är rika. Men så du. Vi är miljonärer. Men rikedom, det är en sak. Mat för dagen, det är en annan. Guld, så det går inte att äta precis. Jag kan lova dig att jag har gjort allt. Och det värsta av allt, så är att någon måste ju känna till. Jag begriper absolut ingenting. Och Carmesita, knäckebröd har vi. Det har du aldrig ätit förr, va? Och rödbetor. Det har du väl inte heller smakat på. Vad är det här då? Vad är det här? Calamares. Tipsan också att jag skulle glömma 40 burkar kattmat på trottoaren. Det hade vi ju klarat oss länge på. Ja, både du och jag. Thank you.
litet stridsrop? Nej, jag beklagar. Gåva till nödhjälpen? Tyvärr, jag har inga pengar. Nämen. Men om det är så att ni kan ge ett litet bidrag till en behövande så tar jag gärna emot. Jag menar lite kattmat eller något. Ja då. Får jag komma in då? Nej, jag, tyvärr inte idag. Jag fastar. Ja, ändamålet helgar medlen. Jan Hising. Du vet vad det gäller. Du har en Opel 69, va? Med registreringsnumret Ham 753. Av en olycklig slump så har liksom lite varor blivit felexpirerade. Var finns de? Nej, jag förstår inte vad ni pratar om. Jag tror nog att jag blir tvungen att rapportera det här. Till er brigadör, eller vad det heter. Hisin. Du vet inte vilka vi är. Nej. Men om du nu är en snäll gosse och snackar, så kanske du kan komma ur det här lilla äventyret lika lätt som du glid in i det. Okej. Om vi inte hittar något, va? Så blir vi tvungna att tvinga dig att snacka. Ni vågar inte röra mig. Jag ser ju helst att vi slipper. För det tråkiga är att efteråt så ser de så taskiga ut så man kan inte visa upp dem för folk. Man blir tvungen att gräva ner dem. Var det inte du som varnade mig tidigare idag? Jo. Är inte tacksam för det? Tacksam? Ja, men jag har ju inget otalt med polisen. Inte? Och ändå rämmer du iväg som en kanin. Tråkigt att förlora livet, Hanken, va? Det här är ingenting att flina åt. Jo. För att jag har länge tänkt att sätta punkt med ett skott. Men inte vågat. Men nu kanske det ordnar sig. Titta vad jag hittade. Liten gullig kissekatt. Ja, ni sett min lilla katt, lilla katt. Nej, men det var inte illa. Kanske vi skulle ta och börja med katten istället. Nej, det kan inte. Det kan inte. Ja, men ni kan väl inte ta livet av ett litet oskäligt djur. Ja, kan vi inte. Hur högt upp var det här? Det är 12 trappor. Josef, släng ut kaffanskapet från balkongen. Sitt still. Släng ut katten, Josef. Vänta. Vem är det? Jag har ingen aning. Väntar du någon? Nej, jag får aldrig besök, så...
Öppna då. Säg att du har salmonella. Herr Hisching, vad roligt att ni är hemma. Nej. Kommer jag olämpligt? Ja, jag har salmonella. Äsch, det ser inte så förskräckt ut. Inte har ni salmonella, inte ni ser ju kärnfrisk ut, vet jag. Gör jag? Ja. Jag slår vad om att felet med er, det är att ni är ensam. Men jag är inte ensam. Inte? Åh, vilken trevlig lägenhet ni har. Men det var värst vad här ser ut. Här skulle man verkligen behöva ta och städa upp lite. Jag tycker att den här lägenheten, den är ett påtagligt bevis för att ni behöver en kvinna i ert liv. Stridsropet. Läser här i sin stridsropet. Nej. Så länge som ni arbetade på på Salix, så vill jag liksom inte tränga mig på. Jag har aldrig velat blanda ihop arbete och privatliv. Blanda ihop? Just det. Blanda ihop. För vi är väl mogna människor, vi två. Som vet vad det handlar om. Tänk på min skinklåda. Gräddstuvat potatis. Ja, men det märktes ju tydligt att de försökte skaka av sig eventuella förföljare. Vi hade inte en chans. För övrigt har vi inte folk så det räcker för sådana här omfattande spaningar. Men vi fick i alla fall en liten indikation på att Bintje är på väg norröver. Så vi tar och gör en pejling i området Enebyberg, Täby. Det kan vi inte göra för tillfället. Kom. Ja, det är så mycket att flytta med. Kom. Klart slut. Skitstövel. Ska vi se vad som finns i skåpet då. En måltid. Den sätter jag alltid spräck på livsandan. Se till att få iväg kärnan. Annars. Vi skulle bara boka. Sa ni något? Nej. Jag mumlade bara för mig själv. Jag sa att det är synd att jag inte har mer mat hemma. Ja, rödbetor och knäckebröd. Det är inte lätt för en yrkeskvinna ens att göra någonting utav det. Nej, jag hade bläckfisk också, men det åt jag upp för en stund sedan. Vad sa ni om katten? Den åt jag upp i förra veckan. Nej, men ni skämtar, herr Hisching. Nej, men allvarligt talat. Ja, nog har ni väl råd med någonting annat än bara knäckebröd och rödbetor. Ja, men jag är ju arbetslös nu. Så. Ja. Ja. Ja, vi är hemma, det är vi. Som växte upp på 30- och 40-talet. Men man kan komma över sina hämningar genom att utmana dem. Är det sängkammande där? Nej. Jo! Det är lite obäddat. Nej, men det gör ingenting. Det gör ingenting att det är lite osedda. Jag vill bara se hur det här Hisching har det. Ja, men husmor måste förstå det. Jag är antagligen lite pryd. Jag menar, det är så att det är någon som tittar på mig. Glöm inte att jag är en erfaren kvinna, herr Hisching. Det var det tarvligaste jag har varit med om. Att ingenting säga. Hedersord. Jag visste ingenting. Men ni har ju bedragit mig. Kors. Vilken miss. Jag trodde det var din mamma. Jag har aldrig i hela mitt liv blivit så förödmjukad. Låt mig förklara. Ja, men låt mig förklara. Jag... Du stannar där du är, Hisching, va?
Ursäkta mig. Halleluja. Aj, satans bondkatt. Grabbar, av alla slafar jag kryper ner i så var nog det här det mest inbringande. Hör du något? Hör du något? Jag hör honom rätt tydligt nu. Ja, Bintje, öppna då. Hej, hur är läget? Stå inte och vifta med den där. Kom in. Vad har ni erkänt då? Inte än. Ni går så granit. Mm. Som du ser, Hisling, så finns det gott om proviant. Så det kan bli en lång bekantskap det här. Du är fast, gubbe. Vi hittar en tacka. Nå, var har du resten? Ni får väl leta. Hörru, passar det noga? Liran. Du kommer att ångra att du har blivit född. Lilla fröken. Det har jag ångrat så länge jag kan minnas. Så är det Josef här, va? Kan en massa knä från Ostersa. Och själv har jag lite erfarenhet från de franska fallskärmsjägarna i Algeriet. Nej, grabbar. Jag tror inte ni kan. För att tortera någon måste man vara lite sjuk. Och det är ju inte ni. Ni är vanliga hedliga skurkar. Ni törs inte kröka ett hår på mitt huvud. Och det ska du nog få se. Det trodde du inte, va? Men jag går igenom lås och bom. Det lär man sig när man har med ohederliga typer att göra. Nu ska jag ha mina tre tovor. Ja, tyvärr, jag har inte hunnit växla. Jaså, det låter på det viset. Du lovade mig till igår 3000 för husvagnen. Och jag var hygglig nog att ställa upp och ge dig det mitt i natten. Nu ska jag visa dig hur jag behandlar såna som du. Jag visste inte att ni var troende. Ja, tänker närmare på saken så är det ju ingen brådska. Räcker om jag får pengarna i nästa vecka. Eller nästa månad. 2000 så blir det rabatt. Konstig prick. Han ville visst inte bli frälst. Jo. Jag tror att vi skulle kunna ha nytta av varandra. Hur menar du? Jo. Jag menar, ni besitter ju den råa styrkan och jag... Jag menar, en kombination skulle ju kunna vara lönande. Alltså, ni fattar ingenting. Nej, jag fattar det.
Ni har ju den stora erfarenheten och jag... Men vadå? Vad har du? Guldet. Jag är inte så säker på det, Hisling lilla. Vad var det för en husvagn den här liran där ute snackade om? Som du gick och köpte mitt i natten. Husvagn? Bertil, Ivar Bertil, 919 till Viktor och Bertil, 756 kom. 756 kom. Här, nu jävlas jag. Nu har jag fått in en bra bäring. Det är ett höghus i Näsbydal. 12:e våningen. Kom. Vi kommer på civilen. Klart slut. Klart slut. Beklagar du? Du förlorar, va? Ja, vi tar väl husvagnen på släp. Mm? Upp med hakorna. Mm. Bäst du passar, så du, när du har med... proffs att göra. Ett ögonblick. Jag vill visa er något. Jag har något som ni inte hittade. Jag råkade nämligen ha ett vapen hemma. Av en ren tillfällighet. Som jag nyss sa. Vi kan ha nytta av varann. Ja. För jag tror nämligen att jag har tur. Jag har för tur med mig numera. Nej, nu lägger vi ifrån oss de här. Så händer ingen olycka. Delat på fem, ja. Ja, men det blir ju i alla fall 2 miljoner per skurk. Ja, det är bara vi som vet var det finns någonstans. Hör upp! Lägenheten omringad. Det är inte en chans. Kasta ner era vapen. Och ge. Lägenheten är omringad. Kasta ner era vapen och ge er. Den här gången är det bergsäkert. Jag har gömt en sändare i ett av deras pistolhölster. Ni får 20 sekunder på er. 15. 10. Tre, två, ett. Ja, kom igen då, kom igen då! Ska vi ta och pysa? Va? Jag menar, vi vet ju ändå hur det går. Okej. Va? Inga anhållanden? Jo, en katt. Norrut eller söderut? Kör norrut.